välkomna till kökets middag. Idag så ska jag laga en rätt som jag tror att ni kommer att gilla jättemycket, för att det är oerhört mycket smak och den kan ni laga hemma på under 20 minuter. Ska nämligen steka torskrygg som smaksätts med en vietnamesisk dressing, och så kommer jag göra en varm, eller ljummen kan man säga, sallad till den, som då jag smaksätter med lite soja, ingefära och vitlök. Och jag börjar direkt med smaksättningarna, för det är de som gör så att den här rätten blir så frisk och härlig. Så jag börjar med själva ingefäran och vitlöken, river dem och då drar ner i sojan, och sen blir det själva smaksättningen till den ljumma salladen. De här ingredienserna tillsammans bildar den klassiska vietnamesiska smaksättaren Nuoc Nam. Och Nuoc Nam använder man till massa olika saker i Vietnam, bland annat till att doppa vårrullar i och ha på sallad, och kanske som jag gör också här idag, att då droppa över fisk. Nu ska det här smakerna förgifta sig med varandra, så jag ställer undan en stund. De här grönsakerna, de ska bara precis steka några minuter, och det är för att jag vill att spänsten i dem ska vara kvar, så att det blir så här krispigt och gott i munnen. Och nu så ska jag hälla på den smaksatta sojan, och sen så kommer jag dra av det här från värmen och sen i med spenaten och groddarna. För de ska inte steka alls, utan bara precis bli ljumna. Det är då det blir som godast. Steker jag fisken i lite neutral olja och salt och håller andra smaker borta, för smakerna kommer ju sen ifrån den här vietnamesiska såsen som jag ska hälla på när fisken har stekt färdigt. Och jag har också skinn på den här fisken, det får gärna vara kvar, och den får man gärna steka så den blir lite frasig och går såklart att äta om man vill. Mina vänner, har vi en ljummen sallad med stekt torskrygg med Nuoc Nam, det vill säga en vietnamesisk jättehärlig smaksättning som är här på toppen. Och sen så ovanpå detta så har jag då strösslat på salladslök, jordnötter och koriander. Och det här är en smakbomb som ni kan laga hemma på under 20 minuter. Testa det, receptet det hittar ni såklart på köket.se. Önskar er en fantastisk dag. Hej då!